kära alla som har anslutit till det här webbinariet. Nu är klockan 13:15 och vi drar igång. Varmt välkomna ska ni vara alla till den här sessionen som är den andra då under miljökommunikationsdagarna 2020 inom forskningsprogrammet MISTRA Environmental Communication. Ett program där många olika aktörer från olika samhällssektorer tillsammans skapar kunskap. Syftet med MISTRA Environmental Communication, eller MISTRA EC som vi kallar programmet då, är att vidareutveckla både den teoretiska förståelsen av miljökommunikation och även dess praktik och policy för att skapa en kommunikation som främjar omställning till ett hållbart samhälle. Inte minst för att den genom då våra inkluderande och nya innovativa metoder har en bred samhällelig acceptans regionalt, nationellt och i förlängningen också internationellt. Som Stina Powell som modererade första sessionen på förmiddagen sa när hon introducerade den första sessionen, handlar det här programmet och de här dagarna också med andra ord om hur vi kan göra i vår kommunikation för att skapa engagemang, delaktighet, mening och förändring. Och det här är den första gången som vi arrangerar de här dagarna. Forskningsprogrammet är nytt, det är sedan i år, i början av året. Och dagarna är egentligen då menade att hållas på plats där vi kan träffas, lära känna varandra lite närmare och dela erfarenheter och kompetenser också i mindre grupper och mer informellt. Nästa år får vi hoppas att det är möjligt, för det här är årliga dagar som åtminstone kommer ske minst 2 gånger till och förhoppningsvis i många år till. Vi är fantastiskt glada över att ha fått så många anmälningar. Varmt tack till alla er för visat intresse. Och vad spännande också tycker vi. Och hoppas förstås att ni ska få ut väldigt mycket av dagarna idag och imorgon. Att de väcker både tankar och svar på vissa frågor, men framförallt kanske frågor hos er. Det är ju så vi lär oss. Det här panelsamtalet ska handla om hur miljökommunikation kan förändras för att stötta Sveriges och i förlängningen världens övergång till ett mer hållbart samhälle. Med oss här har vi 3 personer som dagligen arbetar med att kommunicera om och för hållbar utveckling på 3 olika arbetsplatser. Det är Berit Oskarsson som är kommunikationschef vid Naturvårdsverket och även ordförande faktiskt för vår programstyrelse MISTRA EC. Och så har vi Maria Brogren som är chef för hållbarhet och innovation vid VSP och Gunnar Gidefelt som är kommunikationschef vid Lantbrukarnas riksförbund LRF. Och vi har alltså med oss och kan lära från såväl en statlig myndighet som en konsultfirma och en intresseorganisation. Men vi kan också alla lära av varann. Och du som nu har kommit in i det här seminariet och deltar är välkommen med kommentarer och frågor i chatten. Hanna eller jag kommer sedan att läsa dem. Vi får hjälp att sortera i dem och så kommer vi läsa dem och be panelen bemöta frågorna. Tillsammans med Anke Fischer så är jag programchef för MISTRA EC. Det är fantastiskt roligt. Och idag ska jag tillsammans med min kollega Hanna Bergå moderera den här sessionen. Och därmed så lämnar jag över till dig, Hanna. Tack Eva. Hanna Bergå heter jag är forskare i miljökommunikation på SLU. Och att kommunicera för hållbarhet är ett exempel på vad vi kallar för miljökommunikation. Och jag tänkte börja med nu att be våra 3 medverkande här att presentera vem du är, vad du jobbar med och hur du jobbar med att kommunicera för en mer hållbar värld. Så att jag börjar och ge ordet till Berit. Varsågod. Hej på er allihop och fantastiskt roligt att få vara här och träffa er alla. Berit Oskarsson heter jag, jobbar på Naturvårdsverket som kommunikationschef och det har jag gjort ett tag, ungefär 10 år vid det här laget. Jag har jobbat med kommunikation egentligen hela mitt yrkesliv, nästan hela mitt yrkesliv. Och det är fantastiskt att ha sett den här professionen växa fram. Och det har hänt så otroligt mycket att det har blivit i mina ögon mer verksamhetsnära och mer integrerat i det vi håller på med. Och också så att vi har tagit oss in lite i ledningssammanhang också. Så att det på riktigt påverkat strategier tycker jag i mitt fall då myndighet.
Och Naturvårdsverket, vi driver och samordnar, brukar vi säga, miljöarbetet i Sverige tillsammans med andra. Och det är det som är så fantastiskt roligt i mitt jobb. Att det är så många som är liksom medskapande, att vi jobbar tillsammans. Och så också kan bryta idéer och ibland inte vara överens. Vilket jag också tycker är jätteviktigt, att det utrymmet finns. Så det är ju inte alltid jag som kommunicerar såklart. Jag har jättebra medarbetare. Så jag är mer lite koordinator eller vad man ska säga. Och sitter också i ledningen för myndigheten. Intressant att säga här om att det inte alltid handlar om att vara överens. Vi kommer komma in på det, skulle jag tro, under vårt samtal längre fram. Om att det är en balansgång mellan att berätta vad vi vet och att också berätta om saker där vi inte har svaren och vägen, den enda vägen framåt klart för oss. Så vi får återkomma till det. Det var Berit. Om jag ger ordet till Maria. Vill du berätta om dig själv och i din yrkesroll där du finns idag jobbar med kommunikation för hållbarhet? Ja, det är ju väldigt mycket och brett, så att jag tänker att jag går inte in på några detaljer nu, utan bara berättar att jag är ju chef för hållbarhet och innovation på WSP Sverige. Så att jag har ju inte egentligen något formellt ansvar för kommunikation på det sättet. Jag jobbar inte på kommunikationsavdelningen, utan jag leder en supportfunktion som arbetar för att få in mer hållbarhet och innovation i WSPs uppdrag. Och WSP är ju en global teknik- och analyskonsultfirma med över 4 000 medarbetare i Sverige och 50 000 globalt. Och vi jobbar väldigt brett med samhällsbyggnad, samhällsutveckling. Så vi har kunder som vi då hjälper med att utveckla sin verksamhet. Och det handlar ju mer och mer om att kunderna har egna hållbarhetsmål som de vill ha hjälp att nå. Och vi får då möjlighet att med vår kunskap och expertis och erfarenheter hjälpa dem med det. Så min roll blir då att se till att vi är rustade för det uppdraget. Och det handlar mycket om att kommunicera internt med våra medarbetare och lite det där som vi redan har varit inne på, att kunna kommunicera även sånt som vi inte har gjort. För att vi jobbar mycket mot, när det gäller samhällsbyggnad så är det som ofta ganska långa, tröga processer för att någonting ska komma till stånd. Och då är det mycket så att om vi vill hitta hållbara lösningar och innovationer så kan vi ju inte alltid visa att vi har gjort det här. Så att våga kommunicera sånt som vi är övertygade om att vi kan, men som vi inte har egentligen något att visa upp. Så det kanske vi kan återkomma till, för det tycker jag är intressant. Men kommunikation för att få många att röra sig framåt fast det är lite osäkert. Just det. Ja, kommunikation har ju definitivt en roll där också. Tack Maria. Gunnar, vill du presentera dig för oss? Ja, men väldigt gärna, och först stort tack för att jag får vara med i det här sammanhanget. Det är jättespännande och det ska bli en intressant stund här nu framför oss, hoppas jag. Jag hoppas att jag kan bidra lite grann med mina perspektiv i det här. Jag kan ju se också när vi tre står här som medlemmar i den här eller medverkande i den här lilla diskussionen, så är det ju ett perspektiv som jag också kan stå för. Det är även den kommersiella delen av det här. Jag har ju, innan jag hamnade på LRF så var jag 3,5 år på Arla som kommunikationsdirektör, så att jag har ju med mig hela tiden det perspektivet in. Vem jag är? Jag bor i Knivsta och bor här med Sara och vi diskuterar hållbarhet nästan varje dag hemma, och hon jobbar på livsmedelsföretagen, så vi har väldigt mycket som vi delar kring detta. Vad jobbar jag med då? Hållbarhet är naturligtvis en ständigt närvarande fråga för LRF, och om man enskilt går ner i det, för på något sätt så finns det i allting som vi gör och kommunicerar och tänker, så behöver vi alltid ha det perspektivet. För hållbarhet för oss naturligtvis, som för alla andra, är ju inte bara miljöfrågan för oss, utan den handlar om flera perspektiv. Jag antar att vi kanske kommer komma in på det. Men om man ska plocka ut vad det är som är enskilt om målen vi jobbar med, så handlar det om att vi ska
vi vill ju liksom positionera och förklara för både allmänhet, politiker, att vi är en del, både jord- och skogsbruk är en del av liksom det hållbara samhället och att det här är en viktig del för det vi arbetar med. Vi vill skapa möjligheter för våra medlemmar att kunna ställa om på ett snabbare sätt framåt. Men också att för allting som har med mat och livsmedelsproduktion att göra väcker oerhört mycket känslor. Och det är väldigt mycket sanningar som vi får hantera där ute ibland som inte alltid är helt lätta att tas med. Det blir väldigt lätt snabbt polariserat. Så vi har ju en del i vår kommunikationsplattform att faktiskt försöka balansera debatten. Och det är inte jättelätt för det finns både organisationskrafter som motverkar detta men även kommersiella krafter som vill ha den här polariseringen. Och samtidigt som du sa så har ni en medlemsorganisation, en stor sådan i Sverige och det handlar också om att finnas för medlemmarna. Ja, men det är en utbildningsfråga även mot våra medlemmar, liksom att vi också får upp både en nyfikenhet och intresse kring det här. För det finns en väldigt en nästan ryggmärgskänsla och reaktion från våra medlemmar, det är att så fort vi börjar prata om hållbarhet så för väldigt många betyder det att nu kommer det kosta mer för oss att framställa det vi gör. Det är det är en naturlig reaktion och där behöver vi både hjälpa och förklara hur vi ser på detta och hur det här ska fungera. Hur det hänger ihop. Hur det hänger ihop. Spännande, vi kommer att komma in som vi har sagt på flera av de här sakerna ni har hört nu och inte minst vad det gäller medlemmar och olika målgrupper och så. Men först tänkte jag ställa en mer övergripande fråga. Ur vart och ens av era perspektiv då, hur hänger kommunikation och förändring ihop? Vilken roll har kommunikation när det gäller att skapa förändring och kanske framförallt här då som vi är intresserade av förändring mot en mer hållbar framtid och ett mer hållbart samhälle? Kan vi börja med Maria? Alltså det är ju jätteviktigt och kanske då särskilt för mig som inte liksom har kommunikation som min huvudsakliga uppgift, utan min uppgift är ju att förflytta oss som organisation i hållbar riktning eller som företag, våra konsulter, att de ska känna att det här med hållbarhet är någonting som är liksom en del i mitt jobb och jag behöver ha kompetens och kunna erbjuda liksom rätt råd och lösningar till mina kunder. Så att det handlar ju, och sen har ju inte jag är inte deras chef, så att det handlar ju väldigt mycket om att få dem motiverade, att liksom se till att skapa ett engagemang för frågorna så att medarbetarna vet vart vi ska och vad de har för support för det, vad det finns för verktyg och sådana saker. Så att det är ju egentligen det medlet som jag har för att få dem att göra det här som är så viktigt för företaget. Ja. Så det är kommunikation på alla möjliga sätt. Bra. Tack Maria. Berit? Det första jag tänkte på när du sa sådär så var det ju att det på något sätt hjälper till att driva förändring. Om man då ska prata om att kommunikation också kan bara vara speglande. Alltså att det vill säga nu har det här hänt, nu har det här hänt, nu har det här hänt. Alltså det kan också vara en funktion. Men om man tänker att man vill uppnå någonting och så använder man då kommunikation. Det som är lurigt med det tycker jag är ju att det behöver ju verkligen göras på ett sätt så att det blir meningsfullt för dem man pratar med. Och det där tycker jag är det absolut största utmaningen också när vi pratar om kommunikation inom Naturvårdsverket. Att hur får man det mindsetet kring vad kommunikation är? Att det handlar lika mycket om att det ska vara, alltså vi skapar en sån mening tillsammans. Alltså och det handlar också om att lyssna. Och sen behöver vi såklart också, vi behöver liksom tillgängliggöra, sprida och göra allt möjligt med kommunikation. Men just för att du pratar om förändring så tänkte jag just på ju att det behöver vara ett mindset kring vad kommunikation kan bidra med. Och sen är det ju inte alltid att kommunikation kan bidra så mycket. Alltså det måste man ju också förstå. För ibland kan det vara bättre om man vill åstadkomma något, att man liksom använder något annat sätt då, till exempel en lag eller vad det nu är för. Men den måste ju också vara motiverad innan.
Och då kanske det är bara kommunikation gör förjobbet. För att man alla sen ska tycka att det känns meningsfullt att ja, men nu tar vi ett steg och kanske gör en lag eller vad det är. Så, om man har varit med i kommunikationsprocessen men kanske inte, alla kan kanske inte tycka samma sak, men man kanske ändå kan skapa acceptans genom det. Ja, tack Berit. Gunnar, vad säger du? Jag noterade bara 3 olika områden direkt som när man ska svara rakt på frågan, och då ska jag säga att för mig handlar det om både förankra, påverka och inspirera. Och förankringsdelen är ju den är ganska bred. Det är ju alltifrån att faktiskt lära ut kring olika typer av frågor, men att skapa kännedom kring enskilda frågor också. Påverkan är faktiskt att flytta frågor, både hos våra medarbetare men också hos allmänheten och också politiker för den delen. Och inspirera, det är ju också mot alla de här målgrupperna. Att liksom skapa lust till förändringsprocesser som man behöver också liksom addera till. Och tro på att det fungerar och att det går. Så att det är de 3 områdena som jag ser som det största. Jag kan säga att det är inte ett möte jag är med i där man alltid i min organisation som det är alltid kommunikationsfrågan kommer upp. Det är alltid en del av det. Och då kan man nästan säga så här, men vad är avgränsningen för kommunikation? Är mötet med en politiker kommunikation? Ja, det är klart att det är. Men jag ska säga att min roll i det går inte så långt, utan det handlar om med det här, när vi samlar ihop någonting och försöker liksom göra det till fler än en person, då kliver min avdelning in. Hur viktigt är det här med att lyssna då för att skapa acceptans eller gemensamt meningsskapande med de man kommunicerar med? Ja, men det är väl en så här allmänmänsklig förutsättning, tänker jag, att ska man ha en dialog så alltså ska det funka att man kommer fram till någonting gemensamt, så behöver man kunna ha en dialog. Vi hamnar i lägen ibland när vi får olika typer av attacker på våra sociala medier om människor som har liksom bestämt sig för en åsikt. Oavsett vad det är. Och då kan jag säga att vi stänger av dem. Alltså vi blockar dem, för att det finns ingen mening att ha en diskussion med folk som inte vill diskutera. Så jag skulle säga att den är åt båda hållen. Så är det så att vi märker att vi kan nå fram med någonting, att vi kan hamna, det är okej att man har olika uppfattningar, men man måste i alla fall kunna diskutera kring det. Så att ja, det är jätteviktigt här. Dialogen är superviktig. Ja. Jag tänker på det också, vi har kallat det här för en paneldiskussion. Bara ordvalet där kan man ju fundera över också, att vi vill undvika någon form av debatt. Vi tror inte att ni 3 som är inbjudna här idag ska stå och slåss mot varandra, men det är svårt att få till de här samtalen där vi talar förståelseinriktat med varandra som en dialog. I det där man faktiskt är ute efter att försöka förstå fler perspektiv och därmed lära sig. Vi är inte så tränade i den delen av att kommunicera. Berit, vill du kommentera? Jag tänkte på att det finns ju en hel del sådana arenor såklart. Och det handlar ju om att till exempel myndigheter träffar varandra. Det kan också vara ett sätt att liksom bryta perspektiv. Alltså man ser alltid världen från ett visst sätt eller ett visst håll, och det beror ju mycket på vad man har för utbildning, vad har man för liksom uppdrag på en myndighet eller sådär. Och det är ju inte så att en myndighet har tänkt alla tankar, utan det är ju tillsammans och det är samverkan. Och jag tänker också att vi träffar ju intresseorganisationer, vi träffar ju LRF och vi träffar ju jägarförbunden och alla möjliga så. Och det är till för att man ska kunna både förankra, men också för att man ska kunna uttrycka saker. För att det är ju otroligt viktigt att få göra det. För det kan ju vara så att vi har ju inte tänkt på allt. Så är det ju alltid. Just det. Jag tycker det här, nu har vi Gunnar här från en intresseorganisation, och jag själv har jobbat i byggföretagen, eller på den tiden hette det Sveriges byggindustrier, och varit lobbyist eller vad man ska säga. Och jag tycker att vi i Sverige ändå är ganska duktiga på att skapa de här arenorna. Alltså myndigheterna har hearings om nya förslag och sådär, och branschorganisationerna är ändå liksom konstruktiva utifrån sina medlemmars perspektiv. Så jag tycker det är och det tänker jag är en del i hela den här. Alltså det kommer in på många av de punkterna som Gunnar var inne på, men särskilt i den här förankringsprocessen, att man faktiskt tar fram någonting
som kan landa sen när näringslivet genom sina branschorganisationer har fått vara med. För det är ju inte så att man är emot någonting bara av illvilja, utan man är emot det för att man är orolig för hur det ska slå liksom, att det kanske inte kommer att funka i praktiken och sådär. Så, Precis, det är positivt att höra det. Nu pratar vi om förändringsprocesser och det finns ju väldigt många olika skalor att se på förändringar och vilka förändringar som krävs. Om vi pratar hållbarhet, så är jag nyfiken på vad skulle ni säga att ni jobbar med för tidsperspektiv? Har ni några exempel från era respektive organisationer hur ni tänker kring de tidsperspektiv där ni jobbar? Jag vet inte vem som vill börja. Jag kan ta några exempel, för det är ju olika tidsperspektiv när det gäller olika frågor tänker jag. Men en sak som har blivit väldigt viktigt för VSB och eftersom det är viktigt för våra kunder, det är Agenda 2030. Så jag skulle säga att 2030-perspektivet och de globala målen har varit en sån. Det är någonting väldigt konkret liksom med de här 169 delmålen att hålla sig i. Och det är ändå ett greppbart tidsperspektiv, 10 år. Och sen har vi ju i klimatfrågan så har vi ju det nationella netto nollmålet till 2045. Och de här klimatfärdplanerna som många branscher nu har tagit fram. Så det är ett annat tidsperspektiv och där finns det ofta, det finns handlingsplaner eller de här färdplanerna med hur vi ska halvera liksom till 2030 och sen stegvis. Så att det är egentligen i min värld så är det ofta de två perspektiven, 2030 eller 2045 som man pratar om. Så finns det naturligtvis andra perspektiv för olika delfrågor. Ja. Liksom. Har ni olika strategier när det kommer till hur ni kommunicerar beroende på om det är 10 år fram eller ett längre tidsperspektiv? Kan du plocka fram några sådana exempel? Ja, så eller ser det likadant ut? Nej, men när det gäller klimatfrågan då, om man tar det här 2045-perspektivet så kommunicerar vi ju att man måste göra både och. Att man behöver göra, liksom, det finns saker vi kan göra här och nu och då får man vara väldigt konkret med att i ditt uppdrag här och nu så kan du göra så här. Då finns det liksom saker att göra nu och så finns det här i det längre perspektivet så är det ju mer oklart exakt vad vi ska göra. Och då får man kommunicera mer kanske om målbilden och behovet av innovation och inte så mycket exakt vad som ska göras. Lite så tänker jag. Mobilisera för någon slags förändring oavsett vad den är. Tack Gunnar. Det är lite olika beroende på vad det är för målgrupp vi pratar om och pratar med. LRF har ju satt upp hållbarhetsmål för sin verksamhet och det satte vi i början på det här året. Vi var absolut inte först ut och vi kanske inte var sist ut heller, men det var vi kan väl säga att vi som bransch kände väl att det var väl på tiden vi fick till det här. På det har vi ju kopplat ett antal olika typer av mål som är framförallt då kopplat till våra medlemmar och deras verksamhet. Och det har ju liksom ett tidsperspektiv. Det är en rad massa här och nu-frågor kopplat till de här målen och de är ju naturligtvis också riktade till politiker. Hur vi kan få hjälp och stöd för att kunna liksom göra den här omställningen. Så där har vi liksom två olika perspektiv och där har vi ganska lång tidsperspektiv, men vi jobbar med det naturligtvis väldigt mycket här och nu. För att ska det hända om några år så måste vi liksom komma framåt nu. Sen när vi har kommunikationen mot allmänheten, för där känner vi också det är viktigt för oss att påverka allmänheten i de här frågorna av flera olika skäl. Längst bort här någonstans så handlar det om en uppfattning kring svenska produkter och svensk liksom, produktion, att vi liksom fortfarande ser ett värde för det kring våra produkter. Men det handlar också om något slags ansvarstagande för oss som bransch och naturligtvis som är helt liksom, reellt. Men där finns det inte en chans att prata om 2030 eller 2045. Det är ett språk som inte finns och existerar, utan då är vi och konkurrerar med all annan kommunikation som finns här och nu, som är i vår bransch.
Och inte minst den kommersiella delen. Utan då handlar det om budskap som man ska förstå och kunna ta till sig här och nu. Vad har du på julbordet i år? Ja, men lite grann så. Och det är ju, jag menar, vissa delar kan vi ju styra kring själv, men andra delar blir ju också saker som poppar upp i vår värld. För det blir väldigt snabbt, återigen, väldigt polariserat. Och rätt ofta i vår värld så kommer det till och med att det blir faktiskt en krishantering. För att det blir sådana otroligt starka reaktioner. Tack. Berit, vad har ni för strategier för olika tidsperspektiv? Alltså jag tycker det är intressant att höra Maria och Gunnar, för att jag tror att just de här varför behöver vi göra något och vad är det för mål vi ska uppnå så där. Jag tror att det är ganska mycket liksom som är samma. Det är globala hållbarhetsmålen, det är miljömål, Sveriges miljömål och så vidare. Så vi har ju en gemensam liksom riktning så. Sen är det ju alltid det där att när man kommer närmare att man skulle uppnå ett mål, det blir ju mer och mer brännande. Så det är ju skönt när det är 2030 eller 2050 eller sådär. Så det blir också en spännande resa framåt. Men när det gäller kommunikation så gillar ju jag att bryta ner, alltså och försöka tänka mer utifrån vad ska vi jobba nu med då? Och vi har ju också uppdrag från regeringen som handlar om att göra förflyttningar, alltså vad gäller kunskap och attityd och så. Ibland har vi det. Vi har ett nu om textiliers miljöpåverkan och att öka kunskapen kring det och attityder och så. Och då tänker vi åtminstone att vi vill ha dem på 3 år. Alltså det är oerhört svårt att visa förändringen på 3 år. Sen finns det ju tipping points, de känner vi ju till också. De är ju underbara när de händer. Men annars så är det nog, jag tycker det är bra med att få lite tid på sig om man vill använda kommunikation för att driva förändring. Om det ska vara det enda man gör så att säga. Nu nämnde du det här med kunskapen, alltså förflytta oss framåt genom kunskap. Och jag är också nyfikna på hur ni tänker där. Jag tänkte, alltså, fakta har ju naturligtvis en viktig roll när vi rör oss inom miljöområdet och förändringsarbetet. Folk ska få information som bygger på fakta. Och så vet vi också att vi är väldigt känslostyrda. Det krävs, någon nämnde här tidigare att vi jobbar med att motivera människor. Och där är det ju inte bara fakta som får oss att vilja agera. Så jag är nyfiken på hur ni tänker där. Jag tänkte börja med att fråga dig Maria, för att jag har sett att din bakgrund är inom teknisk fysik. Jag inbillar mig att där finns det någon slags förkärlek för data, fakta, evidens. Är det här en utmaning för dig när du jobbar mer med förändringar inom miljöområdet? Eller? Ja, men alltså, jag tycker att det här, alltså jag har haft otroligt stor nytta av min bakgrund, att jag är teknologidoktor i kommunikationen. Jag tror både internt i VSP men också externt, för att det ändå kommer med någon sorts trovärdighet. Och jag har ju då forskat om solcellssystem och jobbat med energifrågor på Energimyndigheten och Näringsdepartementet och så. Så jag känner att jag har det är en väldigt skön sits att ha. Men det handlar ju nu i min roll som är mycket, mycket bredare, där jag kommunicerar om egentligen alla aspekter av hållbarhet. Så är det ju snarare att jag behöver ha alltså jag kan ju inte bottna så djupt i alla frågorna, utan att kunna liksom dra ur mina kloka kollegor vad det handlar om, liksom vad är viktigt. Och då är det ju jättemycket att lyssna snarare än att bottna i sin egen kompetens, utan lyssna på vad är det här gebitet, den här disciplinens utmaningar, vad är det här kundsegmentets utmaningar liksom. Och då det blir en helt annan typ av, då är det verkligen lyhördhet snarare än egen expertis som jag tror är nyckeln. Ja, förlåt. Gunnar, jag tänkte ställa nästa, men nu går vi vidare med Gunnar.
Ja, nej men jag höll på att säga, fakta är tyvärr otroligt ute och det är ju inte bra någonstans. Men det betyder inte att man inte kan kommunicera fakta, men bara det att om du använder det som det enda instrumentet så når du inte ut. Det är i alla fall min erfarenhet från de sista åren. Du behöver klä dina budskap i någon form av emotionell kontext och sen kunna bära ut faktakunskapen. Det är klart att det är många som jobbar med fakta i sin kommunikation idag, men om man tänker efter så är det alltid för att även där polarisera. Och det är här det som är lite tråkigt när man ska komma in med fakta som kanske neutraliserar någonting eller balanserar någonting. Det är väldigt, väldigt svårt att nå fram med. Så jag ska säga, vårt sätt att jobba idag, det handlar om att sätta den här faktan i någon form av emotionell kontext. Då har man möjlighet att nå ut med det. Det låter som att jag inte vill att fakta är viktigt. Det är precis tvärtom. Vi behöver verkligen få in mer av det, men vi behöver jobba mer på det sättet att föra ut det budskapet. Om vi sa att vi skulle komma tillbaka till det här med konfliktperspektivet och vi djupdyker lite mer i det då. Era organisationer har ju flera och heterogena både målgrupper, kunder, medlemmar. Och det här antar vi är ganska svårt att hantera och vi har redan varit inne på det lite grann. Hur hanterar ni att ett budskap funkar väl för en målgrupp men kanske provocerar en annan? För att ta ett exempel, köttkonsumtion eller ekologisk produktion. Men det kan ju också förstås vara flera andra viktiga frågor kring social eller ekonomisk hållbarhet där olika perspektiv står kanske mot varandra och där konflikt råder eller kan uppstå inom eller av kommunikationen. Vem vill börja tänka kring det? Alltså jag kan börja. För det första handlar det om att ha någon sorts mindset kring det också. Det här med att tänka att det vore förfärligt om alla tyckte att oj, nu säger Naturvårdsverket det här, vad bra liksom. Alltså det vore ju... Alltså, så det att vi får reaktioner betyder ju att våra frågor är viktiga. I grunden så kan ju det vara en inställning. Sen så blir det ju svårt att hantera såklart ibland. Och det här med, jag tänker på viltfrågor till exempel. Där vi hela tiden behöver innan vi kommunicerar ha en intern process där vi tänker igenom. Alltså inte bara, alltså där är det juridiska perspektivet, det är själva viltets perspektiv om ni förstår vad jag menar med det. Men det är också kommunikationsperspektivet och att alla de här, vi har ju något som heter dragningar eller GD-dragningar så här innan beslut och så här. Att allt det där får pratas igenom. För att det är ju det som sen gör att vi väger in och hittar någon typ av väg som är möjlig i just det kommunikationstillfället, om ni förstår. För att det kommer ju att ändra sig vad som är möjligt för en myndighet att göra. Det kommer att ändra sig över tid. Så det är ju inte så att man en gång för alla sätter ner foten i en fråga, utan det är ju att de rör på sig hela tiden och då behöver man hitta vad är möjligt just nu. Och se att reaktionerna är sunda. Sen är de ju inte alltid det. Det förekommer ju ibland att det går över gränsen. Men det är ju de allra flesta gör ju inte det. Utan de tycker bara annorlunda. Och det är ju i grunden sunt. Hur kan ni ta hand om det, Berit? För att se det som en tillgång och som någonting, som du sa, att om det är någon som reagerar så är frågorna viktiga. Hur kan man Vi försöker få till någon typ av processer där man kommunicerar i olika steg och försöker vara tydlig med vad nu är det ett väldigt nu är det en öppen dialog. Nej, men nu har vi smalat in frågan lite mer. Nu frågar vi bara vad ni tycker i de här frågorna eller ännu mer. Nu är det beslut som gäller. Så att det är olika vart man är i frågorna. Sen får det bli också jobbigt ibland för att det finns motstående intressen.
Och jag vet inte, jag tror en del i samhällsutvecklingen att det gör det. Sen får det inte göra för ont, för då blir det ju så att man inte har förtroende längre. Så det håller vi också koll på. Hur ser förtroendet för oss ut? Mm. Ja. Gunnar, jag kan tänka mig att inom din organisation så finns konfliktperspektivet också. Hur hanterar ni det? Ja, men så är det ju. Och det är ju, om man tar det från den positiva sidan först, så är det ju så här att det finns den här dynamiken gör ju också att det är väldigt levande, och det är väldigt mycket, det finns en väldigt hög acceptans för att man har också olika åsikter. Och sen naturligtvis är det ju vissa ämnen som är mer engagerande än andra innanför väggen hos oss också. Men jag skulle rakt av kunna räkna upp liksom 20 olika områden som har just det här epitetet, liksom, där det skapar massa liksom, dynamik och där vi kanske dessutom har olika uppfattningar. Ja. Men jag tror att så handlar det om att men ska man göra någon form av kommunikation kring det, så gäller det att och det är på något sätt att vi vet att det här kan bli kontroversiellt eller att det här kan skapas, så gäller det att förankra vad det är vi tänker göra och varför. Så att man måste alltid ha med sig alla de här perspektiven innan man sätter igång någon form av kommunikation. Och ibland kan jag säga att då är det så pass svårt, faktiskt så pass svårt att ibland är det bättre att avvakta. Och nu är jag mer inne på när man hamnar i krissituationer och sådär. Ja. Jag är lite grann inne på det som vi sa innan med de här förankra, påverka och inspirera, och här tycker jag att det väldigt mycket också handlar om att lära, för det här är ju, du nämnde köttkonsumtionen till exempel, det är inte LRFs sak att hålla på och berätta för folk vad de ska äta och inte, utan det här måste människor själva kunna liksom skaffa sig en uppfattning kring. Och det är vår sak att se till att vi skapar så bra förutsättningar för att kunna producera mat i Sverige till så bra förutsättningar som det går, och på ett hållbart sätt naturligtvis. Ja. Men det här är typiskt en sån fråga där det väldigt, väldigt snabbt människor har en väldigt, väldigt stark uppfattning, och det är svårt att bryta igenom i den här debatten. Alltså det är svårt att liksom nästan få ner där till så här, kan vi diskutera det här på ett någorlunda balanserat sätt, för det är på något sätt att man måste välja, och jag tror inte att det är vägen riktigt. Nej. Inte heller kommunikativt. Nej, visst, jag förstår precis. Maria, har du erfarenheter av det här? Ja, inte så jättemycket nu från VSP, för eftersom vi jobbar så brett så håller vi också vi sticker inte ut hakan så jättemycket i vår kommunikation externt, liksom, för att det är liksom helt enkelt inte möjligt när vi jobbar så brett. Det är såklart att det kan bli konflikter i uppdrag, alltså kring olika hållbarhetsfrågor när olika hållbarhetsmål ställs mot varandra. Ja. Om det handlar om miljötillstånd för nya verksamheter och sådär. Det är klart att det är alltid lite konflikter. Liksom. Men det är mer liksom, i uppdragen. Så när det gäller hållbarhet så är det inte så mycket konflikter liksom, internt. Däremot i mitt andra ben som är då innovationsarbete. Och ofta så har ju det såklart också en hållbarhetsaspekt, för att de innovationer vi tar fram är ju för att vi ska kunna leverera mer hållbara lösningar. Men där ser vi en tydlig konflikt mellan det här långsiktiga och kortsiktiga. Alltså det långsiktiga arbetet med innovation där det finns stor osäkerhet, och det dagliga arbetet som vi gör, att vi levererar liksom lösningar till våra kunder och tar betalt per timme, och det är väldigt liksom kortsiktigt här och nu som är drivkraften för det. Så den konflikten har vi, och där är det jätteviktigt med kommunikation och den här lyhördheten för verksamhetens villkor, att de har krav på sig. Debiteringsgrad pratar vi om, att det är en viss andel av mina timmar som jag ska debitera kund, och då blir det så här mycket över, och det ska räcka till det här och det här, och så kommer du och säger att jag också ska vara innovativ och hitta på nya lösningar. När ska jag hinna göra det? Den konflikten har vi hela tiden, och där är det verkligen kommunikation, att liksom få alla liksom chefsled och ända ner till de enskilda medarbetarna att förstå att den här strategin hänger faktiskt ihop. Vi måste göra både och för att vi ska fortsätta vara relevanta. Vi måste få intäkter och vi måste utvecklas. Men den är lurig. Ja, så här handlar det om intern kommunikation och konflikter. Ja.
Har ni det också, Gunnar och Berit, exempel på det och hur ni har hanterat det? För vilken av de här frågorna som jag tog som exempel som helst som vi tänker, så kan jag tänka mig att alla inte inom era organisationer heller tycker likadant om frågorna. Vem vill? Alltså, det är ju också, det är också en del i en expertorganisation att det finns experter på olika saker. Och det finns olika perspektiv. Och det finns också konflikter mellan olika frågor inom miljö. Vindkraft kontra biologisk mångfald till exempel, eller vad det nu kan vara. Och så det här finns ju inom myndigheten, och det kan yttra sig till exempel, alltså när vi ska skriva ett yttrande på något annat förslag till exempel. Då kan det vara ganska heta diskussioner. Vad tycker vi egentligen om det här? Men det är ju också en del i den här kunskapsprocessen på något sätt, att det här får hända. Och sen ibland kan det bli slitigt till och med. Och jag tänker att det är precis samma grej som kan finnas mellan. Jag tänker på dig och mig, Gunnar, alltså våra organisationer. Där kan det ju också finnas de här slitningarna som gör att det går över och blir känslor av det. Och att det blir svårare då att hantera om man kanske till och med kör fast och får vila en stund för att det blir lite infekterat, eller man ska säga. Så att det är ju också på riktigt konflikter, och det får man väl respektera, tänker jag. Gunnar? Jag håller helt med Berit i det du säger, och det är självklart så att de här, om man tar LRF som organisation, den drar ju till sig engagerade människor i de här frågorna, och det är klart att det finns uppfattningar. Men det handlar också om att driva frågan på ett professionellt sätt och också faktiskt stå bakom det som organisationen tänker och tycker. Man själv är säkert där och påverkar. Det sker nog på både Berit som min verksamhet, att det är många som ju kanske vill vara med och påverka. Men för min del ytterst så handlar det om att jobba nära medlemmarna och ha en förståelse för vad som är deras behov. Men det handlar också om ett gemensamt utvecklande i de här olika frågorna, så att vi vill lära oss av varandra och hamnar rätt. Oavsett om det är en näringspolitisk fråga eller om det är kommunikation. Men jag är lite fortfarande inne på det. Jag är hellre på en organisation som har de här konflikterna och har den här dynamiken i sig än inte. För annars så är det skulle vara tråkigt. Jag är så van att jobba med det där, så att jag tycker det är roligt. Ja, just. Anna? Nu har vi liksom hållit oss lite grann vid det målgruppsbegreppet, vilka ni kommunicerar till eller kommunicerar med. Så jag blir nyfiken på, för nu har både Gunnar och Berit, du kanske också har exempel med det, ett exempel på där ni jobbar gentemot olika grupper i samhället eller bland era medlemmar eller för den delen kollegor. Men om vi tar liksom de grupper ni jobbar gentemot i samhället där det finns en polarisering. Vad har ni för ansvar för att de här grupperna börjar förstå varandra? Har ni ett sådant ansvar överhuvudtaget som ni ser det? För att en sak är att ni kommunicerar gentemot den ena gruppen och den andra, men hur möts det är superintressant det här. För jag tänker på att vi har haft ett annat system nästan i Sverige tidigare när människor var med i politiska partier. Alltså i mycket högre utsträckning än idag. För att då pratade man ju väldigt mycket inom partierna kring hur ska samhället se ut och hur ska vi forma det, och konkreta förslag också, vad ska vi driva för politik och så. Och det var ganska många med i de diskussionerna. Så är det ju inte idag. Och så försöker ju politiker försöker ju nå större grupper, alltså de försöker ju verkligen. Men om politiker inte riktigt har den här dialogen, då blir det ju så att säga då måste ju andra fylla det utrymmet på något sätt, att ha samtalen. Och jag tycker att det är superintressant vad vi ska ta för roller och vad vi ska hitta för system.
Verkligen. Vi har ju olika system, men här tror jag är en av de sakerna som måste bli bättre helt enkelt. Gunnar. Det var ett intressant ord du slängde in med vilket ansvar vi har. Och jag kan ju säga att vårt ansvar tycker jag är rätt tydligt. Det är ju liksom att försöka överbrygga de här alltså bristen på kompetens hur det funkar i svensk lantbruk och jordbruk idag hos väldigt stora målgrupper i Sverige, stora grupper i Sverige som inte har koll på hur det här fungerar. Där känner jag att vi har en stor utmaning och ett stort behov för att kunna skapa en förståelse för hur det här systemet hänger ihop och hur det fungerar. Så där känner jag att det vilar ett ansvar på oss som organisation att bära upp det och bygga den kunskapen. Men med det så ska man säga också att det är inte jättelätt heller, för det är också så här att i vår värld så har vi ju en kommersiell situation som också bygger en viss typ av kommunikation som kanske inte alltid målar upp sanningen inom vår värld. Utan det blir ju en reklamvärld på något sätt, och det där behöver vi också förhålla oss till hur vi ska hantera det. Men jag ska säga, jag kan nog räkna upp ganska många områden där jag känner att vi har ett ansvar mot olika målgrupper. Men om man bryter ner den och tittar på var någonstans är det vi märker att vi inte har samma förståelse och impact, så kan man generellt säga att det är yngre i storstäder som inte har den här känslan och förståelsen på det här sättet för svenskt lantbruk och svenskt skogsbruk. Så där vi sätter rätt mycket fokus på den typen av målgrupp. Ja, det här med ansvarsfrågan, det känns ju lite annorlunda för oss som företag då, och sen också i och med att vi jobbar så extremt brett inom så många sektorer, så är det svårare att sätta fingret på specifikt vad blir vår uppgift i kommunikationen. Men vi känner ju också, jag tänker att med möjligheter och med någon sorts inflytande i samhällsutvecklingen så kommer ju det här ansvaret. Och i och med att vi jobbar med långsiktiga processer när det handlar om stadsutveckling till exempel, eller att det ska byggas ett nytt sjukhus och vi är med och ger råd och det ska projekteras nya elvägar och så, då är det ju väldigt långsiktigt, så det blir ju inte att man hamnar i den här reklamfällan, om man säger så, att det ska vara snabba poänger och polarisering, utan där finns det utrymme faktiskt för ett sånt här kunskapsuppbyggande samtal kring hur ska vi utveckla transportsystemet i Sverige till exempel. Så där bjuder vi ofta in till runda bordsamtal och olika typer av webbinarier och lyfter frågor, för vi ser att det är vi har den kunskapen. Vi har 100 disputerade ungefär i VSP Sverige idag som vi är jättestolta över, så det är klart att även är en del i vår marknadsföring att vi gör det här. Men de vill ju också vara med och bidra i samhället, för det bygger deras kompetens och nätverk. Så det är win-win. Men det känner vi gör mer och mer sånt, att vi vill vara med i de här diskussionerna just för att vi jobbar med de här ganska långsiktiga processerna och uppdragen. Det där tycker jag låter jättebra, Maria, för att det är ju det där, tänker jag, med hur kan man vaccinera sig mot polarisering? Jag tycker inte, vi kanske inte har kommit riktigt så långt som USA, eller det har vi ju inte. Vi har ju fortfarande, om man mäter attityder och sådär, så ser man ju att vi delar rätt mycket i Sverige kring olika saker som vi tycker och så. Men det är ju kanske för sent när man väl har kommit så långt så att det har blivit på allvar polariserat, och då kan det ju vara inte bara polariserat när det gäller åsikter, utan det är ju också känslor, och ytterst är det ju polarisering vilken fakta man tror på, och den är ju riktigt, tycker jag själv, svår. För då Naturvårdsverket ska ju vi ska ju berätta vilken fakta som finns eller kunskap som finns i olika områden. Och då om man inte överhuvudtaget tror på oss, då det blir ju oerhört svårt. Tack och lov så
har vi bra trovärdighet. Men vi följer det ju för att man är ju jag är nog lite orolig. Hur ser det ut framåt? Gunnar, hade du någonting där som du ville säga? Jag tycker det är intressant det här med fakta och den forskning som finns och det som man nyttjar i kommunikationen. Men det handlar också om vilken bild som vi märker rätt mycket när det har med livsmedel och livsmedelsproduktion framförallt att göra. Att det är inte bara en vad allmänheten tycker, utan det skapas ju också bilder ifrån mediahåll liksom, i det här som inte heller alltid underlättar. Jag var på Arla, så var det ju under det året, de åren jag var där, så var det bland annat en rapport som behandlade om att mjölk var alltså farligt att konsumera, att det ökade liksom dödligheten med x%. Och det här var då en rapport som fick en internationell, liksom, det spreds internationellt, och då är det här jag tror mjölk är enskilt det livsmedel som har mest liksom forskats mest kring. Jag tror det finns ett x antal tusen olika rapporter, och det här var en som visade på detta, och detta var det som media valde att liksom lyfta upp. Man såg inget ansvar av att balansera den här bilden, utan man valde upp en som där. Och det var inget fel på den forskningen och allt det, och man kan diskutera kring resultatet och så vidare, men från ett medialt perspektiv så skulle man naturligtvis ha liksom gjort det här från ett bredare perspektiv, men det väljer man inte att göra för det säljer inte lika mycket. Just det.